ska gå igenom hur man ska göra för att kapa en bräda vinkelrätt. Kontrollera första brädan är i vinkel genom att lägga vinkelhoppningen till. Och då ser ni att den följer inte kanten och då måste vi kapa först. Sen går vi vidare och mäter ut hur långa bitar vi ska ha. I det här fallet tänkte jag ha två bitar som är 10 cm eller 100 mm långa. Och två bitar som är 15 cm långa eller 150 mm långa. Jag börjar med att märka ut. Börjar 0 på linjalen och sträcket där. Och så 100 mm eller 10 cm. Så skulle jag ha en bit till som är 10 cm. Nu ska jag gå över till att såga. Ja, då ska vi se. För att såga rakt då så är det oftast lättast att ha en kaplåda. Jag sätter ner den där så den sitter rakt. Jag skruvar ut. Så, där sitter den fast. Nu kan jag sätta i sågen här. Då kommer den glida rakt. Jag tar min bräda. Som ni observerar så har jag inte ritat på de här sträckorna. Och det kanske behöver jag egentligen inte göra här. För här är det vinkelrätt. Jag vet det, jag ska såga där. Vid det sträcket, det sträcket, det sträcket, det sträcket och det sträcket. Och då kommer det bli vinkelrätt. Brädan ska ligga emot det här anhållet. Och så lyfter jag upp sågen lite. För in brädan så att sågen hamnar precis rakt över sträcket. Jag tar den här tvingen. Sätter alltså tvingen över kanten, klämmer åt tillbaka och viker ner den. Nu sitter brädan tillräckligt för att hålla den på plats. Men jag brukar alltid lägga en hand här också. Sen så är det bara helt enkelt såga lite försiktigt. Och där är den av. Ta loss den. Lägger den åt sidan. En sak som brukar hända när man sågar det är att det blir lite små fnasigheter. Det jag brukar göra då är att jag tar ett litet slipkloss och ett fint fint sandpapper. Och så bara jag tar ett tag så. Då försvinner den fnasigheten. Jag tar inte med ett tag för annars så blir det runt här. Jag har 4 bitar som är exakt i de måtterna jag ville. Nu kan jag gå vidare och sätta ihop de här till exempelvis en låda eller en hylla eller vad jag nu har tänkt mig. Men det är en annan film det. If you don't